köra jävligt. The record machine. I knew he must have been about 17. The beat was going strong, and play my favorite song. And next we were moving on. He was with me, yeah, me. And next he was moving on. He was with me, yeah, me. You home where we could be alone. And next we were moving on. He was with me, yeah, me. And next we were moving on. He was with me, yeah, me. Singing, I love rock and roll. So put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. So come and take your time. Ja, det här var roligt. Det här var roligt. Det här, jag fick massa minnen, så jag hade den här på singeln när jag var liten, så här på min peruk och dansade till och ville vara som John Jett. Det är väl ingenting vi kommer dra på fikarasten nu, för hoppas jag. Men det är så här att det här, din raspiga röst och ditt sätt att vara på scenen, det är match made in heaven faktiskt. Jättebra. Jag gillar den där poptjejen Josefin, och jag vill ha henne. Och med tanke på det så har du gjort kvällens uppgift alldeles galant. För du tar med dig poptjejen upp. Du är väldigt stickstylad ikväll, hörru. Ja, det är bra. Jag vill bara förklara det för tv-tittarna. För att det du gör är att du trots allt behåller ditt id och din popröst i den här rocklåten. Och egentligen blir det fel. Du blir inte så tuff som låten egentligen kräver. Men det skiter jag i, för poptjejen där, henne gillar jag. Ja, alltså... Jag tycker verkligen att du lyckas göra den här låten till liksom party, och du gör det grymt. Du är en stjärna på scenen, och jag tycker att du också har lyckats bäst med looken ikväll. Så att, det var grymt. Tack så jättemycket.